Inte går. Stanna. Ser ni vad det snöar? Det snöar skitmycket. Det är Sammy. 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 Så han sitter någonting. Hej mitt vinterland. Vägen upp till Skräddarbacken i Borlänge. Så här ser det ut. Jättesnöigt. Får vi se om jag får några fuktskador i telefonen nu, bara vad jag vill med. Skitsamma. Där är lillen. Hej! Nu ska vi gå vidare. Mm.